Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Det är torsdag, klockan är nästan... Ja, nu fick ni se Spotify istället, det var inte meningen. Klockan är nästan 7:30 och jag håller på att göra lite bananbröd. Det ser verkligen ut som alltså barnmat det här. Men jag ska göra lite bananbröd, eller ja, banankaka är det ju. Det är ju liksom verkligen en... sockerkaka typ med banan. Det är absolut inget bröd det här, men skitsamma. Jag tänkte i alla fall starta upp en liten vlogg bara för att hänga lite. Jag har lite planer i helgen som ni ska få hänga med på. Och så får vi se vad det blir. Jag inser nu att jag hade verkligen inte några mogna bananer. Jag tyckte att de var mogna, men inte tillräckligt. Det känns som ett evighetsjobb det här, men snart så. Okej hörni, då kör vi first try med elvispen. Det här är lite läskigt. Wow! Den är ju assnabb. Kan man liksom tagga ner hastigheten lite eller? Alltså nu tog jag lite mindre socker, men det blev ju liksom ändå typ för mycket. Den sista detaljen när man gör bananbröd är alltså den viktigaste. Sista bananen man har. I receptet jag hade från ICA så stod det liksom att man skulle ha så många bananer. Men annars, ta en extra banan. It's worth it. Man delar på den i mitten utan att göra sönder den helst. Vilken bra kniv jag valde. Så. Och sen så lägger man den med runda sidan, eller om man ska säga, neråt i bananbrödet. Och så trycker man liksom ner den lite. Och sen samma sak med den andra. Nu ska kakan vara inne i typ 40-50 minuter, så det är ganska lång tid. Så då passar jag på att städa undan, jag ska käka lite middag, fixa ordning mig och så vidare. Men hörni, ett annat... En annan bra grej med den här är att alla liksom munstycken som man använder är avtagbara och kan diskas i maskin. Så det är liksom bara att ta bort den där, slänga ner i diskmaskinen och så är det klart. Kvällens middag blir lite wok som jag lagade igår kväll tror jag det var. Och så gjorde jag lite matlådor och jag känner inte att jag hinner laga något nytt ikväll. Så att det får bli... matlåda även hemma. Men det är verkligen lifehack när man bor själv att liksom göra mat för lite fler portioner. Så kan man liksom göra matlåda för hemmet också. Man måste liksom inte bara ha matlåda på jobbet eller ja, ni vet. Här har ni en klassisk wok för mig. Massa grönsaker, cashewnötter. Jag har också såna här vattenkastanjer. Det tycker jag är supergott att ha i wok. De är liksom så här krispiga och ja, ni som vet, ni vet. Har ni inte testat så rekommenderar jag verkligen. Alltså vill ni veta en jätte random fact om mig? Jag är typ lite liksom konstig, men alltså jag tycker typ att det är kul att plocka in i diskmaskin. Det är liksom lite Tetris, det är ett spel. Det gäller att få plats med så mycket som möjligt. Och alltså jag har stått här i säkert typ en kvart nu, minst. Och liksom vridit och vänt på saker och så här för att allt ska få plats. Och nu har jag fått plats med allt utom en bunke. Och ni vet ju inte hur det såg ut innan och hur mycket som liksom jag fyllde. Men kolla på det här. Det är liksom varenda liten millimeter är använd. Både här nere men framförallt också här uppe. Alltså ni ser ju. Det är verkligen proppat.
Men det är så satisfying att liksom få in en massa grejer. Det är faktiskt värt tiden. Jag känner att vi måste ha en liten provsmakning innan jag borstar tänderna och går och lägger mig. Det är superduper varmt. Jag tyckte ändå att det har fått svalna ett tag, men nej. Det ser ut att vara lite degigt, trots att jag liksom kände med tandpetare och tyckte att det var bra. Men här ser ni ju bananerna. Det blev väl inte så här skitsnyggt den här gången, men jag tycker ändå att det är en väldigt fin detalj när man har gjort bröd jämfört med om man inte skulle ha dem. Det är lite torrt faktiskt. Och det var ju smör som jag hade brist på. Så det kan ju vara därför. Men oj vad gott det är alltså. God morgon hörni. Klockan är 5:10 och jag sitter och sminkar mig lite här inför jobbet. Jag vaknade i morse med att hela den här sidan typ hade gått ut. Så min kamera dog. Men det som jag sa var i alla fall att den här har åkt ur i natt. Så att jag gjorde om den nu direkt när jag vaknade. Men det är liksom typ en kvart sen. Och jag måste gå hemifrån om en kvart. Så den kommer sitta i typ en halvtimme. Så att jag är jättenervös för att det här kommer bli... Alltså att lockarna inte kommer bli bra. Jag kommer vara jättelockig på den sidan. Och inte alls lockig på den sidan. Ja, så vi får se hur det blir. Men jag ska bara sminka mig nu. Jag har satt på mig kostymbyxor och en typ glansig toppskjorta. För att jag och några ska ha lite AV efter jobbet. Så att vi kommer gå direkt. Så det är därför jag liksom piffar till mig lite extra nu på morgonen. Okej, nu kan jag inte vänta mer. Så att nu blir det moment of truth. I värsta fall får jag ju bara blöta mitt hår. För att det blir alltid spikrakt när det blir blött. Så det är liksom reservplanen. Men jag hade gärna velat ha lockar. Så den här sidan ser ändå helt ok ut. Lite frissig och rufsig. Jag har ju bara gjort det här hacket en gång tidigare. Så att jag har inte riktigt fått in tekniken. Ni ser ju. Det här är ju helt platt typ. Perfekt. Vad säger vi? Det här blev ju inte så bra. Jag hade ju behövt typ en locktång och liksom, eller en plattång, fixa till. Jag vet heller inte hur det ser ut där bak. Det är där det är svårast att komma åt tycker jag. Det får duga för nu. Jag får fixa det på jobbet. Ja, rättare sagt. Den här är så god. Den här också, mums. Då spillde jag alltså ut en shot här. Det ser ut som damm typ. Gud vad äckligt. Men de har varit snälla och delat med sig. Så att jag har fått en ny här. Okej, skål. Skål. Det här måste liksom förevigas. Det är sällan som det ser ut så här hemma hos mig. Det är bananbröd, jordgubbar. Vi har lite overnight oats. Värsta lyxhelgfrullen. Alltså mums. Och så lite bästa test. Klockan är 11:50. Vi har käkat här och bara kollat på tv och chillat. Och nu ska vi åka och kolla på lite färg till Ella. Som hon kanske ska ha i sin lägenhet. Fixa lite. Och sen ikväll så ska vi faktiskt åka till Uppsala och hälsa på en kompis som bor där.
Sådär då. Klockan är 1:45. Gud vad tiden gick fort helt plötsligt. Jag är hemma från färgaffären. Jag fick åka med som lite smakprov. Men Ella hittade i alla fall en färg som hon ska provmåla med. Så hon är hemma och gör det nu. Och jag åkte hem till mig. Och nu tänkte jag fixa mina naglar. Alltså jag måste verkligen tipsa er om Depends Gel IQ. Det är verkligen ett samarbete och det är väldigt mycket så tips i den här vloggen. Men alltså på riktigt, det är det bästa som har hänt mig typ. Jag tycker inte jättemycket om att måla naglarna. För jag tycker det tar så lång tid innan det torkar och så blir det ändå fult. Och så hej och hå. Men det här har verkligen räddat mig. Det tar lite tid, det tar typ en halvtimme. Och det är några liksom steg. Men det är värt. Så jag tänker att ni ska få se när jag gör mina naglar. Det man behöver, man får med de här små cleansersarna i startkittet. Men min ena har tagit slut så jag köpte en ny. Och då, där man liksom köper separat, är mycket mycket större. Så den här kommer ju räcka mycket längre än vad den här har gjort. Och den har ändå hållit ganska så länge. Så man börjar med den här pre-cleanser som är en förrengöring typ. Och jag har pillat bort mina gamla naglar. Egentligen ska man ta bort dem lite bättre än att riva av dem. Man kan fila ner dem. Eller så finns det två så här remover-grejer. Men jag tycker typ inte att de är så bra. Så jag brukar bara riva av naglarna. Inte så bra för nageln. Så nu har jag filat mina naglar. Både liksom runt och uppe på. För att nagellacket ska fästa lite bättre. Och sen så ska man vänta en liten stund. 30 sekunder. Jag har hört att folk hoppar över det här rengöringssteget. Och att det blir bra ändå. Så att när min den här är slut så hade jag faktiskt tänkt att testa en omgång utan att köra med den här pre-cleansern. Men jag tror att det är bra att man får bort liksom lite damm och smuts och så på naglarna. För annars så, om det ligger något på naglarna så blir det ju liksom en bulle där eller vad man ska säga. Jag är inget nagelproffs men det ser ut som att jag har väldigt proffsiga fina naglar när jag gör. Det blir liksom som att man gör naglar på salong fast hemma. Jag har för övrigt någon granne som håller på att renovera här. Men nu var det som låter så mycket. Det står också på liksom vilken ordning man ska göra. Så här står det base coat steg 2. Så då kör man bara ett tunt lager på alla naglar med base coat. Och sen kör man in i lampan 30 sekunder. Och den är liksom tajmad här. Så man behöver inte tänka på tiden själv. Så då var de klara. Då gör jag samma sak på dem. In i lampan och sen brukar jag göra tummarna in i lampan. När baslacket är klart, så man kan ju liksom lämna det så här om man bara vill ha lite glans och fin finish. Men i alla fall, då är det ju, wow, den där var inte stängd. Då är det dags för färgen. Och där står det också på steg 3. Det är väldigt lätt att följa. Idag hade jag tänkt använda en lite orange pastellig färg. Den är ny. För mig. Jag har inte testat den än. Det finns ju så många olika färger. Vilket gör allt mycket, mycket, mycket roligare. Eller är den här för somrig kanske? Ser ni? Kanske ska ta den rosa ändå. Den är lite mera neutral. Det är ju trots allt snö fortfarande. Ja, vi kör på den rosa. Då är det liksom bara samma grej. Måla ett tunt lager in i lampan. Samma på den. Tummarna. Och sen ett lager till. Hur enkelt som helst. Och jag brukar alltid kolla på någonting samtidigt här vid datorn. Så kan man liksom kolla på en serie eller lyssna på en podd eller något samtidigt. Så blir det bara en sån här mysig stund när man bara piffar om sig själv. Sådär då. Nu är 2 lager klara på alla naglar. Och då är det dags för topcoat. Näst sista steget. Så att, alltså, egentligen är det ju typ som när man gör vanligt nagellack liksom. Baslack, färg, topplack. Och sen är det ju en cleanser innan och en cleanser efter. Men annars är det ju ingen stor skillnad förutom att man mellan varje lager måste lägga in i lampan för att det ska torka. Men det torkar ju liksom på 30 sekunder. Och gör man vanligt nagellack så tar det ju typ 3 timmar. Känns det som. Varje gång att torka. Man sitter så här. Och sen så liksom känner man efter och så är det fortfarande inte torrt. Och så sitter man typ en halvtimme till och så är det inte torrt och så är det inte torrt. Ja. Sjukt frustrerande tycker jag. Men nu vet man ju liksom att färgen härdar och fastnar, eller vad man ska säga. Så att nu blir det lite topplack. Sen ska jag torka av dem och så får ni se slutresultatet. Här ser ni ju verkligen alltså glansen.
Så fint. Sen är inte jag proffs på målarnaglarna som ni ser. Men alltså, älskar. Och det sitter i typ 2 veckor ungefär på mig. Och är lika fint under hela 2 veckorna. Klockan har blivit 16:20. Jag har duschat och tvättat håret, bytt om, sminkat mig, käkat lite. Och nu är det dags att åka mot Uppsala. Här är kvällens outfit. Jag har mina favoritkostymbyxor. Och bara en vanlig typ randig skjorta som gör sig jättedålig på kamera. För att den blir helt så här. Ja, ni ser ju. Pendeltåget går ju till Uppsala från Stockholm. Vilket är helt perfekt. För då kan man liksom bara åka till Uppsala över dagen eller över kvällen. Eller ja, vad man nu känner. Så att jag älskar dit och hälsa på en gammal kollega som har börjat plugga där. Klockan är 6. Och vi är framme till slut. Jag sprang absolut hela vägen till tåget och missade tåget. Och tåget till Uppsala går ju inte så jätteofta. Så Ella fick vända. Och ja, så fick vi hoppa på nästa tåg. Men nu är vi äntligen framme hos kära Maja. God morgon höll jag på att säga, men god eftermiddag. Klockan är redan 3. Jag har inte vloggat så mycket idag för att jag har liksom inte gjort så mycket. Jag tog lite solmorgon och sen har jag suttit och virkat och börjat kolla på den nya säsongen av Outer Banks. Hittills verkar den bra, men jag var tvungen att hoppa in i duschen och pausa. För att 16:00 så ska vi fira min faster som fyller år. Så att jag ska åka och träffa min släkt. Ja, så då behöver jag fixa mig lite grann. Tydligen så ska vi ha lunch 16:00. Jag tänkte liksom äta här hemma innan. Men jag tror att jag bara äter en macka eller någonting. Eftersom att vi ska äta en stor hel måltid vid 4. Så får vi se. Men jag åt ju frukost ganska sent. Jag åt ju frukost typ i kanske 11:30 någonting. Det blir lite så här konstig, vad ska man säga, dygnsrytm eller matrytm tycker jag. Framförallt när jag jobbar så att jag är lunch. Jag går ju upp vid typ 5. Äter frukost vid 8, lunch vid 12 och sen mellis typ vid 4 och sen tidigare middag. Så att, ja, det blir lite så här konstigt när det är helg, vad jag än har gjort. Alltså typ som igår så var vi ju i Uppsala och först så var vi bara hemma och snackade, kollade på Mello och käkade middag. Och sen så gick vi till en bar inne i liksom Uppsala stan eller vad man ska säga. Och så tog vi sista tåget hem. Så att jag var väl hemma vid typ 1:30, 2 någonting. Och då har jag liksom vänt på hela min dygnsrytm. För att imorgon bitti så ska jag upp igen vid liksom 4:30. Så att jag ska bara sminka mig lite nu. Jag påbörjade en lunch. Så att jag ska väl göra klart den. Och göra matlådor av det till veckan. Och sen ska vi dra och träffa släkten. Får ni hänga med på det också. Okej, jag måste bara visa er. Jag har börjat virka en tröja. Och nu har jag ändå kommit en liten bit. Alltså, jag tror det här kommer bli så bra. Nej men alltså, hur fint? I love it. Om ni behöver en hobby, börja virka. Alltså, det är så kul. Och man får verkligen användning för grejerna. Så då har vi lite sötpotatis. Och så har jag gjort en fetaoströra till lite matlådor.
till Skott i familjen. Vi ska ha ett litet kusin barn. Nu har klockan blivit 7:50. Jag kom precis innanför dörren från mina kusiner och min familj där vi käkar lite lunchmiddag-ish. Fika lite och sådär. Och jag vet inte om ni hörde det, men det kommer ju alltså ett litet tillskott i familjen här i augusti. Min kusin ska ha barn och alltså jag är så taggad. Alltså jag börjar storböla när hon berättar det, för att alltså jag... Nej men ni ser ju alltså... Jag är så taggad. Men det var väldigt mycket snack runt omkring när jag sa det till kameran, så jag vet inte om ni hörde det. Men det ska bli superduper spännande i alla fall. Så kul att få träffa henne. Hon bor i Spanien, min kusin. Så vi ses inte super mycket. Så blir det väl en liten trip till Spanien, tänker jag, när bebisen har kommit. Men hörni, jag ska faktiskt bara göra ordning mig och gå och lägga mig. Jag tror att den här vloggen har blivit jättelång. Så att jag ska sluta babbla. Tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte prenumerera, så ses vi i nästa video. Puss och kram.